Oh, jäklar. Oh, kolla. Idag fyller jag år och det ska jag fira med att åka till Danmark och gå på zoo i Köpenhamn med min familj. Hej. Då är det första stoppet på resan nu. Jag ska åka och hämta mina föräldrar som är ungefär 5-10 minuter härifrån. Och sen ska vi köra i ungefär en timme innan vi kommer fram till zooet i Köpenhamn. Och jag är fett taggad. Så nu kör vi. Den här är den på födelsedagen. Vad måste jag göra? Åh, jävlar. Oh, hej. Hej. Ja, ska jag inte. Då kör vi. Jaha, då är vi framme i Danmark och zooet i Köpenhamn. Nu ska vi gå in och betala och sen ska jag visa lite djur. Flamingos. Det ryktas ju om att flamingosen blir röda på grund av maten de äter. Det är lite coolt att man kan gå in i detta hängnet där de har flamingos och några andra fåglar. Och så är det sånt stort nättak så att de inte kan flyga iväg. Nu tycker jag att vi går och kollar på lejonen för de ligger perfekt där framme. Där ligger de och solar. Ser ut som att det är två unga hanar också om inte jag ser helt fel. Men som sagt så är det ganska tråkigt hängen här så att säga. Det är nästan djur i bur vilket är lite tråkigt tycker jag. Det är ett gammalt zoo och de bygger faktiskt om konstant nya häng. Så jag gillar detta zooet men vissa häng hade de faktiskt behövt prioritera. Vi tar en närmare titt på lejonen här. Alltså de är stora alltså. Är den kvar i isbjörnen där? Det kommer den andra där i vattnet också. Jag kommer undan att detta var relativt nytt, men det är också ganska litet i dessa. Om man nu byggde nytt. Här ser ni i alla fall hängnet av isbjörnarna. Så de har simmat bort hit här. Men även detta är ett ganska litet häng om man tänker på att detta är ganska nytt. Men det är någonting de luktar alltså. Kolla vad coolt. Då går vi in i aphuset. Ja, nu ska vi gå vidare och kolla på elefanthängnet. Och detta är ett av de nyaste hängnen de har byggt här på zooet. Och de har en stor innedel som vi ska kika på senare. Men även den här utedelen. Och det jag gillar med den här utedelen. Ni ser elefanterna där borta. Och detta är då som ni ser indiska elefanter. Och det är honorna som går tillsammans. Och så har ni ett eget häng där borta. Här ser ni honorna och en liten bebis. Nu går vi vidare till att kolla in pandorna. Jag tror vi kan se här framme snart. Här ligger alla så. Ögonen är öppna, är de det eller? Det ser ut som ögonen stirrar rakt på oss. Ja, kolla. Kolla, kolla. Här är pandahängnet uppifrån. Så där borta ligger pandan som vi precis visade. Och sen på andra sidan där folket står, där är den andra. Så det är en hona och en hane som bor här. Men de bor inte tillsammans. Vi går och spanar in vad han gör med pingvinerna här borta. Kolla. Ändå coolt att få mata pingvinerna. Riktigt sjukt timing att vi tajmar precis matningen av sjölejonen. Oh my god. Kolla. Oh my god. Då går vi in till elefanthuset, men jag tror elefanterna är ute fortfarande va? Nu står vi på andra sidan vid elefanthuset, så där borta stod vi innan, det är utanför zooet där. Men det verkar som att elefanterna har flyttat sig dit istället. Då går vi ut här till elefanterna, men som sagt så tror jag att de är ute. Men de står nu på andra sidan porten där borta, så jag gissar väl att de ska komma in snart.
Ser ut som att det är lite mat redo för dem här. Nu känns det som att man går i Jurassic Park. Här är utedelen för hanen. Så vi ska se om vi kan se han. Han brukar stå här borta. Jaha, ser vi någon elefant här? Det gör vi inte. Här är i alla fall hanens häng. Han ska inte vara med honorna, som ni vet så bor elefanterna själva utan hanarna i det vilda också. Nu ska vi se om vi kan se lite tigrar. Kolla vad coolt. Kolla, kommer den andra också. Den till vänster ser större ut. Den ser sjukt stor ut. Kommer den här tigern. Ute på upptäcktsfärd. Alltså de är så sjukt coola alltså. Ja, vad blir nästa steg nu? Det blir väl nästan att komma in i aphuset va? Jag ser att de har sparrat av här där de ska bygga om till schimpanserna redan. De har ju fått igenom det ganska nyligen att de ska bygga ut en utedel till schimpanserna. Vilket är sjukt nice. Som ni ser, hela det här staketet är nu. Det ska bli en utedel till schimpanserna. Oh my god. De är liksom instängda av ett inomhus i flera år. Vilket är helt galet. Så det ska bli riktigt nice att se schimpanserna få flytta ut här. Kolla, här är en bild på hur det ska se ut. Gissar jag. Så här ska de bygga utedelen till schimpanserna. Så det blir skyddsnät verkar det bli. Då går vi in och kollar hur det är schimpanserna här inne då. Oj. Här kommer de. Kolla. Sigen timing. De har precis fått mat. Jäklar. Kolla som han plockar. Kolla som han sammanhandlar. Kolla. Sigen kring alltså. Sigen jäkla kring detta är det. Han tar en till där alltså. Eller hon. Vi kan se lite krokodiler här. Jag ser en, jag vet inte om ni ser den, men om ni kollar uppe. Där ligger han näckar och solar. Ändå coolt att han har klättrat upp på hela trappan där. För att lägga sig där uppe och sola. Coolt. Vattensköldpaddor. Det kan jag typ ingenting om, men vattensköldpaddor är coola. Sen har vi rödfotade, tror jag det var. Sköldpaddor här. Kolla. Han sitter och käkar. Kolla. Tjena kompis. Kolla vad han gäspar. Jag är ganska säker att dessa är tropiska sköldpaddor. Så de gillar lite högre fuktighet, vilket är här inne. Här framme kommer vi garanterat se pileskolor i alla fall. Kolla. Nej, de är så coola alltså. Och på andra sidan här så hittar vi kejsarskorpioner. Han sitter där. Och sen precis bredvid så har vi en Brachypelma bohemi. Den sitter och gömmer sig där. Väldigt coola terrarium faktiskt. Mycket nice. Sen ska vi se vad vi hittar här. Någon form av spindel. Det kan ju inte vanliga spindlar så bra, men den var sjukt cool faktiskt. Sitter där och chillar. Och sen ser det ut som att vi har en till bohemi. Sitter framme. Kolla vad coola. Dessa spindlarna kommer från Mexiko. Och det finns ju många spindlar från Mexiko som har de här typiska svart och röda färgerna. Detta hängnet är ju också väldigt fint. Här finns det dels då kameleonter, men även, jag tror det finns en Madagaskar daggecko. Ni ser här ute sitter det en panterkameleont. Sitter och letar efter mat. Och om ni nu ser daggeckon här inne någonstans så skrik allt vad ni kan. För jag ser inte den. Jag vet att den finns för jag har sett den här inne förr. Den sitter till och med och käkar här ute. Oh my god. Morsan såg den igen. Jag säger sjukt coola, men de är äckligt snabba. Obligatorisk glassstopp. Erkänn att ni blir avundsjuka på mig nu. Oh my god. Nu kommer vi snart fram till kamelerna. Men jag ser dock inga kameler än. Och efter vi har kollat om man ser dem så ska vi gå över till andra sidan vägen. Vi går igenom en tunnel här. Och där finns det savannen. Men nu ser jag faktiskt kamelerna här. Ibland så brukar de faktiskt ta ut dessa kamelerna. Och runda med dem på zooet. Men nu går vi över till andra sidan. Nu är vi under vägen. Så snart kommer vi upp till, jag tror det första djuret är noshörningar vi kan se. Ja, men titta, här har vi dem ju. Där ligger två stycken.
se om vi kan få en annan vinkel på dem. Det finns så många olika vinklar. Och framförallt nu kommer vi upp en bit här. Jag vill se en helt annan vinkel. Kolla vad coola. Här borta är ju noshörningarna. Och de kan ju springa ut här på savannen som vi kommer till nu. Men det var stängt nu. Men här på savannen har vi bockar. Vi har zebror. Och sen här borta den här delen har vi girafferna. De verkar också vara instängda. Och sen har de ännu en del här ute som vi ser. Kolla! Ja, de ser ganska små ut. Kolla vad coola! Så här är då delen där de också kan springa upp då till där vi var innan. Titta så små de var. Och nu sprang de in. Jag undrar om det finns någon anledning till varför girafferna inte får komma ut. Vi ska gå in och kolla innedelen där girafferna är inomhus. Vi smiter förbi här och går in och kollar. Det här stallet är till girafferna. Men de är ju ute som sagt. Nu traskar vi runt om savannen och då fick vi reda på att de håller på och ska börja arbeta inne hos girafferna. Och det är därför de inte var ute. De är ganska coola de fåglarna faktiskt. Här kan man sitta och fika lite och kolla på djuren på savannen. Så är vi två stycken zebror där borta. Vi ska snart gå och kika på flodhästarna. Så vi ska gå in och dessa spenderar ju otroligt mycket tid i vatten. Så vi håller tummarna att vi får se lite i alla fall. Vi går in och kollar. Varför det så står de uppe på land. Varför jag sa så. Och kolla där, vi ska snart gå fram och filma lite närmare. Där är en eller kanske till och med två stycken i vattnet också. Men vi ser dem där i alla fall. Vi går fram lite närmare för att se om vi kan få bättre film på dessa, men kolla. Det är lite grumligt vatten bara, så det är svårt att filma dem i vattnet, men det är två stycken precis där, jag tror ni ser dem lite i alla fall. Här har vi dem. Vi blev lite besvikna av att inte vi fick se elefanterna, så vi gick hit igen. Och snacka om att det var ett bra beslut. Kolla här. Oh my god. Grenar till lugn. Kolla så att den är. Oh my god. Wow, kolla. Den är utan tvekan störst, den som är här. Djurskötaren berättar för mig att det är hanen som är här inne. Det är därför vi inte vill se honom innan. Ni ser hur mycket större han är. Och honan som går precis bakom honom är redo för att ha lite rajtan-tajtan så att säga. Så han är här inne för att göra fler sådana här små bebisar.